Idag ska jag göra en av våra mest älskade rätter som vi lagar, ja, hemma hos mig i alla fall, varje vecka. Och det är tacos. Men tacos för mig är mexikansk tacos. Och det är inte köttfärs, utan helst fyllt med pulled pork eller kyckling eller grillat kött. Eller... Idag ska jag göra en taco med färsk halsrad tonfisk som är väldigt festlig att bjuda på. Jag ska börja med att göra fyllningen till min taco och då ska jag göra en guacamole och en pico de gallo. Och till min guacamole så behöver jag mogna mjuka avokados, vitlök, rödlök, lite tomat, jalapeno, limesaft, salt, peppar, en het chilisås och koriander. När man hackar en rödlök så skivar man den längs med fibrerna så här. Och sen så skär jag löken så här. Jag tärnar avokadon för jag vill gärna ha lite bitar i min guacamole. Jag tycker inte en guacamole ska vara som en mos. Den får gärna vara lite chunky. Avokadon, den ska jag smaksätta med salt, peppar. Chilisås. Det här är riktigt starkt så någon droppe räcker. Limesaft. Och inte för mycket här, för en avokadoröra ska ju ha liksom toner av syra. Inte vara sur. Vitlöken river jag i. Och samma här. Var lite försiktig för den tar lätt över. Och här ska man ju naturligtvis smaka sig fram. Behövs det mer salt, behövs det mer peppar. Det har lite mer sting. Och en guacamole behöver mycket koriander. Så lite provsmak. Grymt gott. Åh, det är så gott. Nu ska jag göra pico de gallo. Som betyder tuppans näbb. Och det är för att den har... ett riktigt sting av både jalapeno och en het chilisås. Jag ska smaksätta med vitlök, koriander, finhackad rödlök, jalapeno, lite limesaft, olivolja, salt och peppar. Guess it's true, I'm not good at all understand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Jag ska göra en lime aioli. Och jag brukar faktiskt alltid ha lite yoghurt i, för det tycker jag blir väldigt fräscht. Och så vill man ju ha något krämigt till sin tacos. Så då tar jag mayo och... lite grekisk yoghurt. Och så smaksätter jag med rivet limeskal och vitlök då förstås. Då har jag valt att använda tonfisk, färsk tonfisk, för att det är det godaste jag vet. Och en del är ju lite tveksamma över att använda tonfisk, men nu för tiden, den tonfisk som säljs i svenska butiker är ju MSC-märkt. Och faktiskt egentligen inte dyrare än gös eller torsk, men självklart en ganska lyxig fisk som man kanske inte äter varje dag. Och jag delar fisken i sushifiléer kan man säga. Som jag ska först smörja in i lite olivolja och sen tacokrydda. Och jag ska ju halsa den här, för det här ska bli som sushi. Den ska bara vara precis... får bränna fast tacokryddan. Sen ska man vara helt rå inuti. Black and blue som man brukar säga när man bara i en panna. Och då väljer jag faktiskt en sockerfri tacokrydda av den enkla anledningen till att socker bränner väldigt lätt. Så. Och när man gör det här, då gäller det att ha en rykande het stekpanna, för det här kommer att gå undan. Och så är det, ja, vad kan det vara? 15 sekunder på varje sida. Och
Och det här är ju faktiskt helt galet gott. Och även en rätt som är väldigt bra att bjuda på när man är många. För att tonfisken kan man förbereda, kliva upp, ha färdigt kylen. Alla ingredienser kan man förbereda. Perfekt partyrätt, tycker jag.